men då? Kloster Nygren, man tänker. Novemberregnets bödelspiska rappar asfaltens stackars blanka negerskinn. Tjack, tjack. Men ni fick inte lära er sån här skillnaden på klassisk och modern teater. Vet ni hur den är? Det är så här. Tag plats, mina vänner. Varsågod och sitt. Sitt, sitt, sitt. Och modern teater, det är tag plats, mina vänner. Varsågod och sitt. Sitt, sitt, sitt. Är det? Det är naturligt. Det är mycket man lärde sig på elevskolan som man inte har någon användning för. Ja, men du förstår, man vet aldrig när man får användning av det. Jag till exempel lärde mig falla av Ronny. Kan vi inte få se på det? Jo, men det är stengolv. Jag är inte riktigt lika teknisk fortfarande. Men jag kunde ramla så här. Ja, och så kom jag till Hollywood. Jag var till Hollywood.